bra? Vi ska ju snart dela ut massa priser. Ni har jobbat i 3 dagar stenhårt. Så vi tänkte vi tillsammans med er skulle bygga upp en liten stämning här. Så jag och Ida, vi går ut igen. Och så tar vi om det från början. Och när vi kommer in så är det lite mellostämningen inne. Har ni en ballong i bakfickan, blås upp den. Har ni en trumpet, ja men tuta bara. Är ni med på detta? Lite jubel så vi kommer in i... Titta! Oh, bra, det där vill vi höra. Ja. Nu gömmer vi oss och okay. Jonathan kör signaturen en gång till och sen så bygger vi. Okej. Okay. Det är den jag kan. Ja. Snyggt! Hur mår vi allihop? Är vi trötta? Ja. Jag tycker ni ska vara otroligt stolta över det ni har gjort. Det var lite grann som Pontus sa i dag 1 här. Bara det att vara med och tävla är att man är en vinnare någonstans. Och Ida och jag har gått här i 3 dagar nu. Testat massa yrken. Det har varit otroligt roligt. Och ja, vad tycker du har varit... Om du... Får välja nu av alla dessa yrken vi har testat. Mm. Alltså jag tyckte det var väldigt kul, eller jag fick väldigt mycket komplimanger och då blir man ju glad. När jag körde motorsåg. Så det... Har vi någon skogsarbetare här? Nej. Ja. Ja, men, ja, men det hade varit kul faktiskt. Du då? Jag tyckte nog att jag har en viss talang i det där med att köra grävskopa. Nu körde jag en liten igen i och för sig. Mm. Men det skulle kunna vara någonting för mig. Ja, du har också blivit TikTok-kung de här dagarna. Alla elever säger, kör du multi från TikTok? Ändå coolt. Jag är ju 56 då. Jag visste inte ens att jag hade TikTok-konto. Det har du ju inte, eller? Nej, jo. Nu går vi vidare. Vi går vidare. Det har varit väldigt roligt som sagt. Vi har gått runt här och testat olika saker och blivit väldigt inspirerade av er som har tävlat. Och jag märker det också på besökare, både unga och gamla, att de har varit otroligt imponerade av era talanger och kämparglöd som ni har visat. Och innan vi börjar med årets prisutdelning så skulle jag vilja hänga kvar lite här med att inspirera andra för att... Vad hade våra utbildningar varit om vi inte hade våra fantastiska lärare? Exakt. Ja, ja de är värda en applåd. Absolut. Verkligen. Så därför så ska vi börja det hela med att dela ut pris till årets yrkeslärare. Nytt för i år kan jag säga. Och för att dela ut det här priset så välkomnar vi Pontus Lettman från WordSkills och Anita Ward, programledare för yrkeslärarprogrammet. De får en applåd! Vad ska du? Ja, Pontus. Ett pris för årets yrkeslärare. Varför delar man ut det? Jo, men det är ju så att yrkeslärare, de är ju samhällshjältar. Absolut, de förtjänar ju all uppmärksamhet och det är ju de som faktiskt utbildar vår framtid. Så det här är ett initiativ som vi har tagit fram att då regionalt i det här fallet då i Värmland dela ut detta tillsammans med då regionen och kommunen till den här regionens hjältar. Och det är verkligen samhällshjältar. Och vi hoppas ju att de då ska inspirera fler att vilja bli yrkeslärare. Så har vi tur här så kanske det är ett antal av de här tävlanden som efter ett antal år i branschen överväger att faktiskt bli yrkeslärare. För de är ju skitduktiga i sina yrken. Så tänk om några år när de har blivit ännu varmare i kläderna och sen då kan utbilda framtiden också. Det vore ju häftigt. Mm. Och Anita, om jag ställer dig frågan, hur viktiga är yrkeslärare för regionen? Ja, men yrkeslärarna är ju superviktiga. Vi brukar säga att allting börjar med en bra lärare, en bra yrkeslärare. Och bra yrkeslärare, de har ju inte bara ett gediget yrkeskunnande. Utan de har ju också förmågan att förmedla det här yrkeskunnandet till elever som lär på olika sätt. Och det är ju de här eleverna som sen ska bli skickliga yrkesmän och yrkeskvinnor. Och också bidra till produktiviteten i regionen. Så otroligt viktiga är yrkeslärarna. Mm. Och sen har jag hört att du har också en liten gåva att ge till de här pristagarna. Jag har en gåva.
Den väntar vi med, eller? Ska vi, jag vet inte om det här kommer. Du kanske vill säga något ord om det, vad det är för något. Ja, det här är kunskapens äpple. Och vi är Karlstad universitet och yrkeslärarutbildning på Karlstad universitet. Vi vill ju väldigt gärna visa vår uppskattning till de här yrkeslärarna för att de är så otroligt viktiga för oss. Ja, så vi vill gärna överlämna den här gåvan. Ja, då ska vi inte vänta mer på det. Och utan inbördes ordning så ska jag läsa upp första motiveringen här. Hon är en engagerad lärare med ett driv som visar att hon tycker om sitt yrke. Hon samverkar med andra så att yrkeskurserna integreras med andra kurser. Hon gör lärandet så roligt att man alltid vill lära sig mer. Hon vill också lära oss allt hon kan för att vi ska lyckas i livet. Framförallt är hon alltid glad och en väldigt fin människa. Årets kvinnliga yrkeslärare 2024 i Region Värmland har tilldelats Nikita Eriksson! Woo! Välkommen fram! Det var hon inte riktigt beredd på själv. Kom. Så går det till Pontus och Anita där. Ja, vi får till. Woo! Grattis! Bra jobbat. Grattis. Varsågod, tack. Du är en sån fin förebild. Och du får gärna stå kvar. Stå kvar. Det är väl härligt. Synas lite. Ja, du ser jättebekväm ut. Okej, den andra nomineringen lyder. Han går verkligen den extra milen för sina elever. Både på gymnasienivå och för vuxenstuderande. Han går inte bara igenom sitt eget material utan tar sig också tid att stödja de som har svårt att hänga med, oavsett om det gäller hans egna ämnen eller andra kurser. Hans förmåga att förstå och tolka elevernas färdigheter gör det möjligt för honom att skapa optimala matchningar mellan elever och företag under arbetsplatsförlagt lärande. Hans dedikation och hängivenhet till sina elever är verkligen beundransvärd och gör en verklig skillnad i de studerandes liv. Årets manliga yrkeslärare 2024 i Region Värmland har tilldelats Sören Sjögren. Kom upp på scen! Har vi Sören någonstans? Här har vi Sören! Bra jobbat! Gratulerar! Och du ska också få ett äpple. För du är också en stor förebild för inte bara era elever utan också för alla våra yrkes- och lärarstudenter. Fint, då kommer ni snart få en liten applåd och sen ska ni gå ut den här vägen jag kommer visa er för lite fotografering. Fortsätt att inspirera och fortsätt att vara de ni är. Det verkar ju vara en framgångsfaktor verkligen. Vi ger dem en stor applåd! Tack Anita. Pontus, du kan vara kvar. Vi vill ha dig. Men Anita, vi vill ha dig också. Men inte just nu. Det har gjort jättebra. För nu är det dags för prisutdelningen. Är ni laddade? Ja. Och min pappa här kommer berätta hur den kommer gå till. Och det är viktigt att ni lyssnar nu. Ja, det är så att vi kommer ju då läsa upp alla yrken i bokstavsordning. Och när ni hör ert yrke så gäller det att vara lite på öronen på spets. För då talar vi om vem som har tagit brons och silver och guld. Och då kommer ni fram här. Ställer ni, ser ju själva hur det ser ut. Jag tror ni räknar ut vad som är brons och silver och guld. Sen kommer ni få medaljer och blommor och applåder. Och sen går ni också ut samma väg som yrkeslärarna gick. För att bli fotograferade. Och efter fotograferingen så går ni tillbaka till era platser. Men det är viktigt att ni stannar kvar hela programmet. För i slutet av hela prisutdelningen så kommer alla medaljörer komma upp på scen igen för fotografering och gemensam hyllning. Är ni taggade? Är vi med? Ja. För att öka taggningen kan jag säga att vi har slagit rekord här i Karlstad. Det har aldrig varit så många människor som har besökt yrkes-SM. Förra rekord låg på ungefär 22 000. Det har kommit hit 28 189 personer.
Det är helt otroligt roligt. Sjukt mycket folk. Och nu ska vi ge plats på scen här för prisutdelarna. Och det är Frida Nilsson, ledamot i kommunfullmäktige, ordförande i näringslivsrådet, samt Erik Evestam, ordförande i regionala utvecklingsnämnden i Region Värmland. Och de Pontus får också är också kvar. Ja. Ja. Hej! Hej! Pontus, vi pratade lite på invigningen om att du har varit med i yrkes-SM själv som elektriker. Och hur tror du att det har gått för elektrikerna i år? Ja, men de var ju fantastiska. Det gick ju att se på långt håll och alla var ju jävligt duktiga. Så det var inte lätt att utskilja vem som har vunnit där. Så spänningen är ju olidlig. Mm, det förstår jag. Och Frida, vad hade du själv velat tävla i om du fick göra det i år? Och alltså, man har ju sett så mycket roliga yrken och utbildningar ute. Jag gillar att måla, jag gillar att gräva. Men jag är väldigt svag för allting som brummar och låter. Så något inom anläggning? Ah. Mm. Ja, det har ju varit mycket sånt att välja på här. Och Erik, vad är du mest imponerad över under yrkes-SM 2024? Ganska stor fråga. Ja, det är svårt att välja, men jag är ju en sån som är osams med vattenpasset hemma. Så att, de där lekstugorna tyckte jag var grymt imponerade. Ja. Så att, det imponerar. Sen så är ju allt engagemang från alla branscher så är också otroligt viktigt. För det här är någonting vi verkligen behöver. Mm. Ja. Då är vi redo då. Nu kör vi tycker jag. Ja, och det är massa ju, medaljer ska ut. Det är ju 30 yrken som ska få medaljer. Så vi gör det här med lite tempo. Så när ni hör ert namn så kom upp. Och så ska vi hylla er stort. Vi börjar med anläggningsmaskinförare. Woohoo! Bronset går till, det är två stycken här, Felix Larsson och Leo Skarphagen. Vi ser vart ni ska ställa er, grabbar. Amen. Vi kör, kom igen! Det är ju superstort ju! Woohoo! Silver går till Liam Johansson och Albin Nilsson. Vi håller i tycker jag. Vi får göra det här ihop nu. Och sist men verkligen inte minst, guldet går till Gabriel Davidsson och Lukas Flädjemark. Ja! Jag hör dig lite. Och nu ska ni få blommor allihopa. Ni har gjort det helt fantastiskt. Jag hoppas ni är stolta över er själva. För det här är inte gjort på en grisblink som vi säger i Värmland. Vi ger allihopa en jätteapplåd. Grattis ska ni ha. Sen är ni välkomna här. Okej, vi går vidare med automationstekniker. Och bronset där går till Erik Persson. Håll i applåden, vi kommer hålla på länge idag. Så är det någon som har en sån här hudsalva som smör in händerna? Men kan man torka ut. Och silvret går till Hugo Bostedt. Och guldet går till Elias Nilsson. Woohoo!
Grattis, grabbar! Nu får ni komma hit och fortsätta. Kom! Vi ger dem en stor applåd! Grattis! Bra jobbat! Vi går vidare med bilskadetekniker. Och här är jag inte säker på om det är ni som lagar skadorna eller skapar skadorna. Vi hoppas att det är ni som lagar. Nu har vi fått de här namnlistorna ganska nyligen av förklarliga skäl. Så vi hoppas att ni har överseende med om vi läser ett namn lite fel. Vi gör så gott vi kan. Bronset går till Maher Vaba. Håll i applåden, kom igen. Silvret går till Anton Larsson. Anton. Du ser väldigt glad och nöjd ut, det gillar vi. Och guldet går till Viktor Almhill. Kom igen, vi kör. Ja, guld. Och här kommer blommorna, grabbar. Och ett stort grattis till allihopa. Och så får ni följa med här. Varsågoda. Snyggt jobbat. Grattis. Okej, nästa blir butikssäljare. Och där går bronset till Saad Al-Sayedi. Till Nora Dellheden. Och guld går till Tia Sjöholm. En otroligt lycklig vinnare, så kul att se. Stort grattis och välkomna till mig. En applåd. Bra jobbat. Och vi går vidare med byggnadsplåtslagare, där bronset går till Anton Gottberg. Silvret går till Fredrik Wikström. Guldet går till Anton Sjöqvist. Snyggt. Så kommer det till blommor här. Ni har tagit medalj i yrkes-SM. Det är inte dåligt. Vi ger dem en jätteapplåd. Och så följer ni med mig här. Bra jobbat. Okej, CAD
konstruktör. Är vi redo? Ja, vi kör ändå. Brons går till Malte Delby. Till Jonathan Felsberg, eller Felsberg. Välkommen upp. Ja. Och guldet går till Robin Johansson. Och vi går vidare i entreprenör och affärsutvecklare. Där har vi ingen på brons. Och det vet jag inte riktigt varför. Utan vi går rakt på silver. Där Omar Majdalavi och Liam Ekberg. Välkomna på scen. Går till, och det här är roligt om man gillar ord. Fanny Söderberg och Fanny Nyberg. Ja visst, ge dem en jätteapplåd, hela gänget här. Grattis. Blommor. Nu kommer blommor, nu kommer blommor. Nu så, tack. Grattis. Grattis. Kul med glada människor, tycker jag. Men nu kör vi med flygmekaniker, flygtekniker. Mm. Och där går bronset till Linus Jordahl. Silver går till Oliver Nisula Karlsson. Vi hade en lång väg att vandra. Och guldet går till Rasmus Engström. Ja, du fattar grejen. Grattis. Fordonslackerare. Ja, skriker någon ute. Vad härligt. Bronset går till Maja Wikland. Du räddade det jättesnyggt. Silver går till Douglas Yderstam. Mm.
Och guldet går till Frida Karlsson. Det är en lång väg att gå som Idasson, men så går det när man går långt. Orkar ni ge hela gänget en hjärtapplåd till? Ja, snyggt jobbat. Varsågoda. Grattis. Ni är duktiga publiken. Det är ju många som ska applådera. Ja, ni, vi har mycket kvar, så håll i, håll ut. Snart är vi halvvägs. Men nu kör vi frisör. Har vi några frisörer här? Ja. Och där går bronset till Dixie Granlund. Till Tindra Pennand. Gud vad fint. Ja. Mera känslor, det gillar vi. Och guldet går till. Går det bra, Tindra? Ja, du är glad. Inte ledsen. Nej. Guldet går till Ellen Rudd. Välkomna hit. Det är fint tycker jag. Jag går inte jämnt. High five. Hittills den mest känslofyllda kategorin kände jag. Nu kanske vi hamnar mer på mattan här när det är dags för golvläggare. Man får ju försöka va. Bronset går till Linus Fatalla Ronti. Ja, det är ingen brådska. Ta din tid. Ja, ja, men njut nu av detta. Ja. Absolut. Silver går till Henrik Pitiläinen. Guld till Max Gustafsson. En stor applåd för hela gänget. Grattis, grabbar. Grattis, grattis. Hej, är ni redo för guldsmed? Ja, då kör vi. Bronset går till Milla Kalén. Och silver går till Karin Ylman.
till Edvin Sandström. Bra jobbat. Man blir lite rörd, eller hur? Jag känner det. Jag blir lite blöt i ögonen här. Ja, glada människor. Ja, det är härligt. Vi går vidare till hotellreceptionist. Bronset går till Astrid Svenros. Silver går till Josh Hitchin. Och guldet går till Felicia Helgesson. Okej, två priser kvar innan det blir lite så här rörelsebreak. Ni ska stanna kvar, men alltså inte så. Industrielektriker. Och där går bronset till Filip Eliasson. Silver går till Arvid Brandt. Ja! Och guldet går till Erik Sjölin. Bra! Grattis! Installationselektriker. Ja, bara det. Brons går till August Kross. Silver går till Arvid Larsson. Och guldet går till Robin Senby. Ja, ge dem en hjärtapplåd. Men det här rullar ju på bra ju. Ja. Men du har ju en liten idé här, pappa. Ja, nu har vi ju klarat av hälften av allihopa. Så nu tänkte jag, nu har ni suttit still så länge.
Så nu behöver vi röra på oss. Och ni är jättetrötta. Stackare. Ja, men de här, det går bra. Om, ja. om du pratar i en minut så ska jag sätta på en sladd här. Ja, det jag vet att han kommer be oss om, det är att vi ska stå upp. Och det gör ju ganska många redan. Men kommer ni som sitter ner kunna tänka er och ställa er upp en liten sväng? Kepsen bara, nej. Men jo, det kommer bli kul. Rise. Det är ju så här va, att vad man än håller på med för yrke, och det här var väldigt tydligt då, för nu har vi testat massa olika yrken. Det är ju att man blir äldre. Alla blir äldre, oavsett vad man har för yrke. Och det ser jag på er också när jag tittar ut på er, att ni blir äldre. Och i morse så var det något fruktansvärt som hände. Jag satt på sängkanten. Jag är alltså över 50. Det kan jag säga, när man kommer över 50 så händer det någonting med kroppen. Jag satt på sängkanten och precis när jag skulle resa mig så hör jag en röst som säger hej. Fruktansvärt pinsamt. Så jag tänkte nu att vi ska hylla det här med ålderdomen. Jag kan ju berätta att förruttnelsen i kroppen börjar vid 25 års ålder. Det är inte så roligt att höra, men jag har gjort en liten låt om det som en liten hyllning till vår kroppsförfall. Och det är huvud, axlar, knä och tå. Den känner ni till. Men när jag satt och skrev den så satt jag orkar inte knä och tå, så det har jag tagit bort. Så att texten är bara huvud, axlar, hej och hå. Och väldigt enkla rörelser som jag tänkte Ida får hjälpa mig att visa. För ni ska vara med och sjunga i refrängen. Och det är så här. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Och jag tvingar ingen att sjunga. Däremot att röra sig. Så vi provar allihopa. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Ögon hänger, kind blir slapp och grå. Huvud, axlar, hej och hå. Ska vi prova med musik? Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Ögon hänger, kind blir slapp och grå. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Jag tar en vers. Senor stenar och går av ålderns krav. Muskler ömmar släpper sav, man får skav. Synen suddas, linsen blir konkav. Hörseln dämpas en oktav, rent utav. Minnet sinar, man blir glömsk, nästan lömsk. Kanske blir du lite drömsk, så är jag glömsk. Sorgligt långsamt tynar våran kropp. Och vårt hopp en påse dropp. Högre upp, är ni med på refräng? Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Ögon hänger, kind blir slapp och grå. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Magen sväller dekadent, korpulent. Ryggens diskar står på glänt, mer frekvent. Undrar varsamt, vad är det som hänt? Knäna knakar, det är spänt, luktar bränt. Tänder gunar, trillar ur, ingen kur. Kroppen får en ny figur, man blir sur. Liknar snart ett slitet kreatur. Detta blev en klagomur, fast i dur, sista gången då. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Ögon, kind blir slapp och grå. Huvud, axlar, hej och hå, hej och hå. Varsågod och sitt, hörni. Snyggt. Är vi redo för sista halvan nu då? Ja. Vi kämpar på, okej? Vi håller energin en liten stund till. Och ni är på plats. Mycket bra. Ni är viktiga.
Då går vi vidare med IT-tekniker. Och där går bronset till Arvid Hansson. Silver går till Marcus Källergren. Vi kämpar på lite till med applåderna. Det är ju jättestort ju att få medalj. Och guldet går till Axel Borg. Ja! Grattis. Och vi går vidare, fortfarande i bokstavsordning, med yrket kock. Det bronset går till Edla Henningsson. Till Johannes Ravanbod. Snygg jogg där för trappan. Den var första joggen idag. Och guldet går till Rickard Johansson. Där går bronset till Linn Gustafsson. Och silver går till Anton Nelson. Svensson. Lastbilstekniker. Det bronset går till Kroles Josef. Och silver går till Viktor Andersson. Mycket joggning för trappan, föredömligt.
Och guld i denna kategorin går till Abdullah Tumturk. För de smidigaste lastbilstekniker jag någonsin har sett. Grattis! Maskintekniker! Är vi här? Bra! Då kör vi! Bronset går till Robin Mård. Måste alla springa för trappen, tror jag, för det har de börjat den trenden. Ja. Silver går till Lukas Mälkvist. Så fortsätter vi med yrket murare. Där bronset går till Elias Dullbo. Silver går till Jonathan Vindahl Halmaj. Guldet går till Elin Johansson. Stort grattis. Är ni som ska bygga murar eller broar? Ni avgör själva. Grattis. Okej, målare. Ja. De var här. De var här. Bronset går till Leon Torby Lövgren. Det är svåra steg. Ja. Silver går till Sandra Mellgren. Hansen.
när de går av här. Kom, kom, kom. Och vi har kommit fram till personbilstekniker och där går bronset till Alex Hiltula. Silver går till Filip Hult. Och guldet till Henrik Gustafsson. Grattis grabbar och lycka till i framtiden. Så jävla bra. Sant. Det var kul. Platssättare. Ja, vi kör. Bronset går till Jakob Björklund. Går till Jesper Nilsson. Vi har kommit fram till servitör och servitris där bronset går till Ronja Ekeros. Gladaste bronstjejen hittills. Välkommen upp på scen. Silver går till Disa Odqvist. Du gråter på vägen upp redan. Det här blir bra. Fint. Och guldet går till Tia Vitala. Grattis. Gud. Okej. Svetsare. Och där är tyvärr inte bronsmedaljören här, vad vi vet. Men vi ropar upp han ändå och ger han en applåd. Filip Johansson. Är du här får du komma, men jag tror inte att du är det. Så vi går vidare till silver. Och där har vi Mille Holk. Mm.
går till Melker Stenberg. Stort lycka till! Och vi går vidare med träarbetare. Ja, de var inte här eller? Jo. Ja, vi går vidare med träarbetare. Snyggt. Bronset där går till, och nu är det tre stycken, Emilia Nordenberg, Viktor Axelsson och Alfred Gunner. Silvret tilldelas Hampus Abrahamsson, Meja Brunsmo och Melker Kronström. Till Anton Brokvist, Emil Karlsson och Tekla Söderstjärna. Till, eller som vi säger i Värmland, ta i trä. Hej, grattis. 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 Trädgårdsanläggare. Där går bronset till Filip Sandblom och Albert Hedström. Till Elin Westesson och Fritjof Ostendorfberg, förlåt. Sorry. Och så applåderar vi. Och guldet går till Robin, Tracy och Emil Grönros. Dags för näst sista yrke, och det är ventilationsmontör. Det bronset går till Albin Eriksson. Det var bestämda steg.
Silver går till Hobby Eriksson. Guldet går till Ruhulla Rajabi. Lycka till i framtiden. Hörrni, nu är vi framme vid sista yrket här. Ska vi jubla extra mycket då? Ja. Ja, det gör vi. För sist men inte minst så har vi då VVS-montör. Bra! Och där går bronset till Hampus Andersson. Går till Lukas Roger. Kära publik. Jobbat alla. Ja, fantastiskt. 30 yrken har vi nu delat ut medaljer till. Så tack Frida, Erik och Pontus också för att ni lever fortfarande. Ja. Tack så hemskt mycket. Vi ger dem också en applåd. Ja. Ja, och innan snart är det dags för oss att säga tack och hej, men innan det så ska vi faktiskt ge över stafettpinnen för yrkes-SM 2026. Och sen ska vi avsluta med att hylla alla medaljörer en sista gång. Mm. Och 2026 så går ju yrkes-SM i Stockholm. Och därför känns det fint att få välkomna upp på scen Aristid Bamane från Region Stockholm och Arvid Wikman Rindevall från Stockholms stad. Välkomna. Har vi en handmick? Daisy, om du kunde få i den där så tror jag så hörs det bättre vad du säger. Men då medan de håller på att fixa med det där så kan jag fråga Frida och Erik. Då ska Erik ha den. Nu har ju ni haft yrkes-SM i Stockholm. Om två år, nej, det är i Karlstad menar jag. Om två år är det i Stockholm. Har ni något tips som ni vill skicka med till Stockholm? Ja, alltså ett tips är att skapa nätverk med berörda branscher. Och börja i god tid tror jag är en bra idé också. Och sen de här plastbanden som ni sätter upp, ta dem lite tunnare i år, för det gjorde ont att bli av dem nu, typ 3000 stycken. Men jag tror ni kommer lyckas bra. Ja, så involvering med alla skolor runt omkring, alltså högstadie- och mellanstadieskolor. Vi har ju haft enormt många besökare och det är så många elever som har tittat på er som har tävlat och pratat om era yrken. Och jag bara känner att vilken gåva ni har gett till de här unga barnen som kanske vet om nu att amen, det här yrket vill jag utbilda mig till. Så involvering av skolan, brett. Ja, och Aristide och Arvid.
Hur ska ni toppa det här om 2 år? Alltså, jag ska säga så här, jag är så imponerad över det här arrangemanget som har varit här i Karlstad. Det har varit engagemanget, ordningen, strukturen och så alla tävlande. Jag tänker att vi siktar på att också göra ett bra arrangemang, precis som ni har gjort. Är det någonting jag skulle peka på som jag kan drömma om att vi skulle kunna leta? Då är det en tjur som väger 1,5 ton. Ja, men då gör vi så här tycker jag att Karlstad, är ni redo för att lämna över flaggan till Stockholm? Vi har en fråga till Aristo också. Vi har lite problem med den här bältpacket. Jag hoppas det går bra. Vi improviserar. Ja, det går bra med handmick också. Vi pratade ju lite kort om det innan vi gick på scen här, men hur viktigt är yrkes-SM, tycker du? Ja, alltså, för vi, oss i Stockholm tycker vi att det är otroligt viktigt, otroligt kul. För jag har faktiskt aldrig anordnat det här. Så att vi ser ju väldigt mycket fram emot. Vi har lyckats samla alla våra kommuner och Stockholms stad. Och vi tror att vi kan bara utveckla och jobba vidare på Nikasa har börjat byggt upp på. Så tack så jättemycket för den här. Men vad kommer ni att lägga till då? Är det någonting ni kommer lägga till som är typiskt Stockholm? Så här, jag drömmer och har en bild om att jag skulle vilja hitta ett sätt att få ut, visa upp mer av tävlingen, eller så mycket som möjligt av tävlingen för så många stockholmare som det går. Så vi drömmer tanken om att vi ska kunna ha några moment kanske i Kungsträdgården i Stockholm, någonstans på Sergels torg, så att ännu fler kan se och ta del av det. Det är någonting som jag skulle vilja hoppas att vi lyckas med. Mm. Då så. Då så. Nu, Karlstad, får ni lämna över stafettpinnen och flaggan till Stockholm. Härligt. Görs, ja. Ja, det här är naturligt. Tack. Då tackar vi er och så önskar vi er stort lycka till i Stockholm på Yrkes-SM 2026. Härligt. Eller hur? Hej. Tack. Tack så jättemycket. Jag kan ta den. Och tack Erik och Frida. Ja, det är helt okej. Tack ska ni ha och lycka till. Ja, och då är det dags för oss att runda av. Jag förstår att ni är väldigt trötta nu. Och jag och pappa vill bara säga tack snälla för 3 helt fantastiska dagar. Det har varit så himla roligt, måste jag säga. Ja, fantastiskt. Och vad är ditt starkaste minne från Yrkes-SM 2024? Jag tror faktiskt, och det där tog tag i mig flera gånger, alla ni som håller på och tävlar och alla ni som har stått och visat upp ert yrke. Alltså kärleken till det yrket ni har liksom dedikerat ett liv. Det tog mig oerhört, och givetvis kämpa, glöd och talang också. Men just den här, att man är så stolt över sitt yrke och vill bli bättre. Det är ja, fantastiskt. Tack så hemskt mycket för att vi fick vara i detta härliga, jag och Ida, i 3 dagar. Ja, verkligen. Jag håller verkligen med. Och det är så mycket människor bakom, mer än er. Alltså, tack alla som har bidragit till de här, alltså till det bästa yrkes-SM-et någonsin. Alltså rekord i publik, eller vad säger man, besökare. Det är ju helt otroligt ju. Där har ni Stockholm att slå. Men nu är det faktiskt dags att välkomna upp alla medaljörer på scen igen. Och vi säger väl bara tack och lycka till. Hej då! Hej då! Tack!